Arne tyckte väl att det var lite jobbigt att åka ner till Tjeckien eller Tjeckoslovakien. Då, så han sa till mig att vi sitter hemma Klas och kommenterar. Och jag, jag glöm, den här historien måste ni få för den är inte klok. Alltså. Då sitter vi hemma och så kommenterar jag och Arne matchen. Och, och, och så säger Arne så här, för då fick Johan Eklund fick en smäll på, på näsan och, och det började vara riktigt illa. Och Då säger Arne, kan, kan du luta dig fram och se hur det ser ut med, med, med Johan Eklund? Här? Det känns väldigt varmt här i hallen. Och då, då var ju jag tränare i Irsta också. Då, så att när jag kom hem den dagen efter så frågade han, vad har du gjort? Hur kom du hem? Liksom. Och, och som orutinerad expert där så, så visste man ju knappt vad man skulle säga. Men Arne sa, det är inga problem. Och sen åkte vi ner dit, jag och Arne, för att eh, fortsätta kommentera när det börjar bli lite närmare de här riktigt stora grejerna. Och, och De grejerna som man fick vara med där om, de har ju ni... och Det är därför ni gör den här dokumentären. Alltså Det var ju ett litet litet kommentatorsrum där vi satt så vi knappt kunde se ut. En gammal rackarns i Prag. Så kommenterar vi det här. och Det var inte många eh, journalister som det är idag utan det var rätt få. Och Arne sa att eh, det här... Här har jag varit med hockeyn. Det finns chans. Och så körde vi. Och, och det här målet som kanske mest berömt tycker jag egentligen var Ola Lindgrens skott som sitter vänster uppe liksom med, med riktigt tryck Ola Lindgren är ju känd för att vara en försvarsspelare men då var han ju, han var ju skytt också. Alla de här grejerna som, som skedde då, det, det, det var en ren dröm för oss som höll på med handbollen.